Tempo ia, Fafá. Merda, Paulo! Dá, dá-me já. Comendo! Se tanda, Paulo! And up and over the top of the head. Say hello to my little friend! Jag har fan vuxit upp med honom, han är lugn, okej? Okay? Vadå lugn och lugn? Fan du, det här är stora prylar på gång. Jag har snackat om den här dealen som jag snackade om. Fattar du, det är bigga pengar alltså. Jag kan fan inte jobba med något jävla psykfall, fattar du? Det är för riskigt. Han är lugn, sa jag, okej? Okay? Great success.